46 alltså, sen har det blivit kortare och kortare för varje kast. Men nu är det bättre. Nu är det riktigt bra utav Niklas Arrhenius. Som ser ut ungefär som att han känner att ja, det var väl på tiden att, det hände någonting här. I medvind alltså, inne på stadion så här. Det här är ett kalaskast. Framförallt kan kasta så här långt. Oh ja, oh ja. Men som du säger, det